God dag alla tittare, tjo och tjim, det här är Joakim. Var befinner sig Tokyo idag då? Ja, idag är vi i Kristianstad. Och idag har jag blivit inbjuden till Radio Kristianstad. Och det är publika nätverket som uppstartat, så jag har blivit inbjuden där. Så de ska intervjua mig lite och så ska jag svara på lite frågor där. Så det ska bli spännande, det är första gången som jag är riktigt, inte riktigt, men det kurar lite i magen. Men det är något nytt för mig detta. Men det är bara bra och spännande. Så vi ska se vad denna dagen, eller förmiddagen, ska kunna ge. Så ni får hänga på och se vad som händer. Ja, då har jag parkerat bilen här nu utanför parkeringen. Och här ser vi det här runt omkring som tar det i det huset där inne. Som jag ska befinna mig. Så jag tänkte jag ska gå en liten rundvandring här nu och filma. Innan jag ska in, jag ska inte vara där från 20 över, men Tokyo är alltid ute i god tid. Jag tänkte gå en liten rundvandring här nu innan jag ska in, jag ska inte vara där från 20 över. Närheten, det är vid arenaområdet, så har vi ju Kristianstads arena här, här inne spelas handbolls. Tror jag det, ja, de har mycket annat och så. Men jag tror det största är handboll här. Och ja, det är första klippet Tokyo jag gör nu i Kristianstad. Kristianstad är en fin stad. Man kommer ihåg man har varit på Kristianstad-dagarna och lite sånt. Ja, vi Stures bröd. Det är väl de som försörjer Kristianstadborna med sitt bröd. Hemmagjorda bröd. Jag vet inte, jag själv aldrig provat det, så vi får väl prova att köpa en liten limpa och smaka. Kristianstads tennisklubb. Det är som sagt ett arenaområde, så här ligger väl det mesta. Som sagt, det är en kanondag idag ju. Solen den skiner och Tokyo är på topp. Ja, det ska bli rätt så spännande det här faktiskt. Och bli intervjuad. Jag hoppas att jag får lite fler prenumeranter också. Det är ju viktigt att Tokyo sprider sig över hela Sverige. Ja, även över hela världen. Och sen får vi väl hjälpa Swedac också att komma upp på sina 4000. Han säger innan han fyller år, men jag tror det blir innan. Det tror jag faktiskt. Nu så ska jag nog bege mig in i själva huset där de befinner sig. Så, då börjar vi närma oss det lilla huset där de sitter. Ja, det är kanske inte så litet. Men det är i alla fall här de sitter i Radio Kristianstad. Och sänder ut radio till alla lyssnare i hela Sverige. Och det är fördel idag, man kan gå in på data och lyssna för. Så var det kanske inte så lätt att ratta in de här kanalerna. Ja, vi Sveriges Radio. Så jag förmodar att vi ska in här någonstans. Var jag går in, det vet jag inte. Vi får se. Här har vi besökare. Så vi får leta upp var vi ska gå in. Då plingar vi på dörren och ser om de öppnar för Tokyo. Vi är Tokyo på vandring med Jenny i radiohuset. Och det var ju mycket större än vad jag trodde. Här är ett mycket speciellt rum. Här spelas det pingis varje morgon klockan 7. Det är hela morgonprogrammet. Är det uppvärmningen här inne? Uppvärmning, alltså det är ju seriösa tävlingar ju. Ja. Mm, så fort jag är med så brukar det bli riktigt tufft, kan man ju säga. Spännande, ja. Ja, pingis är ju det. Det är runt pingis varje morgon klockan 7. Klockan 7. Ja. Sen kommer vi. Här har vi ett spännande teknikerrum. Oj, oj, oj. Och så kommer vi ner här. Här har vi vårt konferensrum. Ja. Och sen så här har vi till exempel V5-man, livemusik. Oj, oj. Och här sänds också sport. Ja, så sporten sänds härifrån. Ja. Så det här är den. Du, målgängen kommer från. Och så tekniker. Ja. Så, ja, det är ett stort hus. Ja, det var det verkligen. Ja. Rejäla utrustning och så. Där ligger Ville. Här är studio 1. Här sitter ju då Anders
Liljekvist och Sara Kronvall Sigfridsson som kör morgonprogrammet. Du ser att det finns precis framför Sara så finns det en liten stav, en glasstav. När den lyser grönt, då är det direkt dit. Så det här jag ska in sen? Det här du ska in. Oj. Och här har vi då lyssnargranen. Så jag har en del fina lila kulor som hänger där. Du ska också få din kula upphängd i granen. Och sen så här har vi morgonproducenten. Jocke. Hallå Jocke. Hallå. Och här har vi Helen som kör förmiddag. Ja, där sitter hon nu. Helen. Det är Tokyo-Jocke här. Hej på dig. Är det så? Det var den YouTube-galningen. Ja, det är han galningen. Han är nöjhetskillen här, Rikard. Ja, han sköter de lokala nyheterna. Har koll på allt. Ja, det är bra. Och sen så har vi vårt kök här. Oj. Ni har fruktskål och grejer. Ja, till och med. De kan inte äta väl kastanjer. Det är säkert någon som kan äta dem. För det som man tillagar. Ja. Ja, men det är mysigt då. Ja. Och de gamla välkända profiler. Det måste vi filma. Ja, vi får fortfarande som Per Engström möter ju ofta de lokala nyheterna. Till exempel. Jag kommer inte ihåg vad de hette på den tiden. Jag tror inte det var någon av dem. Ja, så här står man när man sänder nyheter och så tar man på sig sina lurar. Och så säger man, nu är klockan 9:30. Här är de lokala nyheterna. Det här, Swedac, så här ska vår studio se ut sen när den är klar. Och jag blir imponerad av den här lilla pinnen. När det är direktsändning så blir den grön, så får vi fixa. Så där, ja, de har gjort sin första radioframträdande här nu i direktsändning. Så jag hoppas att det blir någorlunda bra. Det ser roligt och lyssna på det sen när man kommer hem. Och mycket trevliga personer som jobbar där. Så nu ska jag ta min lilla BRB 090 och köra hem. Så hem till brossan nu. Så detta var dagens klipp. Tjo och tjim, fortsätt följa mig och prenumerera på min kanal. Ha det bra!